upp på morgonen innan min dag var riktigt vaken. Välkomna till kvällens episod av Pingispågarna. Kvällens avsnitt ska handla om övningar för att träna bollvärdering och känsla. Signerad CB. Första övningen för att träna bollvärdering och känsla är loop, block, skär. Varsågoda grabbar, kör! Andra övningen, då ska vi inkludera smash. Den här sidan smashar. Andra sidan ballongplock. Jag smashar här. En och två och tre. Den andra sidan smashar tillbaka på tredje bollen. Jag backar bak och så smashar den andra två gånger till. Och sen smashar jag tillbaka och sen två smashar, andra sidan smashar tillbaka. Så på den tredje bollen är det alltid smash tillbaka. Tredje och sista övningen för kvällen. Den här sidan ska serva halvlång serv till förhand. Den andra ska öppna på olika sätt mot förhand. Sen är det fritt spel. Bollvärderingen är ju jätteviktig här. Och även känslan med variera i olika sorts öppningar. Man kan öppna med sida, man kan loopa kort, man kan loopa oskruv, man kan loopa hårt, man kan loopa löst. Så här i föranrutan, jag värderar vad jag ska göra. Allt är beroende på effekten av öppningen där. Här hade vi en typ av öppning som gav en viss effekt med lite sida i. Där blev det en annan boll, där blev det mer typ bara rätt så mycket överskruv där i den bollen. Det var lite mindre mängd skruv i den bollen. Så här får ju hela tiden, William får hela tiden värdera där. Vad Loa gör där. Vad han ska välja då. Och Loa får hela tiden värdera då vad som oftast händer på öppningen han gör. De olika öppningarna ger ju olika effekter. Ett bra sätt att tänka där för båda killarna här kan vara tankehjul kan vara värdera bollen och sen agera, röra sig och sen slå slag. Tack för att ni tittade, vi ses nästa vecka.